skötsam i skolan och var duktig som din bror Bernt. Det räcker nu, Sören! Hur om du skaffar ett jobb, kanske? Du är ju helt jävla oduglig, faktiskt. Tjena, tjena, Sören! Vi blir vräkta snart. Vi kommer att hamna på gatan. Jaha, ska du vänta? Jag möter mig i klubben. Nu igen. Jag är så fett besviken, alltså. Ja, men jag ska fixa det. Man kan väl få dricka upp sin öl i lite lugn och ro först. Är det sant det där med hörset?